Då ska vi ta och lösa ekvationen här i D. Då tittar jag var någonstans har jag flest y, för jag har y på båda sidor. Och här har jag 2 och där har jag 5. Så att jag har flest y på vänstersidan. Så jag måste subtrahera med 2 y på båda sidor. För att få bort alla y på den sidan. 5 y minus 2 y, det blir 3 stycken y. Minus 7 är lika med, de två tar ut varandra, är lika med 11. Så då får jag sedan göra mig av med minus 7 här genom att addera 7 på båda sidor. Så där, och då får jag 3 stycken y är lika med 18. Sen så dividerar jag med 3 på båda sidor för att ta reda på vad 1 y är. Så y är lika med 6.